Motorjeepen, luftkyld skärmmotor, var helt dominerande som amerikansk standard under större motorer under hela kolvmotoreran. Propellen är en Hamilton tvåbladig metallic constant speed propeller och den är direktdriven. Det vill säga det finns ingen reduktionsväxel mellan vevaxel och propeller. Diametern är hela 2,8 meter. Och vid 2300 varv per minut går spetsarna genom Mach 1, det vill säga passerar ljudvallen. Tekniskt sett är maskinerna i mycket gott skick. Den gula har looping till 330 km för att bygga upp rörelseenergi till looping med topproll. En roll behöver cirka 240 km i timmen och max tillåten fart är 415 km i timmen.